Ja, och så fortsätter den dramatiska jakten. Men vad den elaka damen har glömt var att det är mycket kultur på kulturskolan. Och hon hatar kultur så mycket att hon faktiskt blir sjuk och måste kasta upp. Och ja, jakten fortsatte förstås, och nu hamnade de på teatern. Teater. Det var en så hemsk plats att den stränga damen kände att hon var tvungen att gå på toaletten. Men så upptäckte hon pengar. Guldmynt, hennes favorit. Som jagades. Och plötsligt fanns det bara piano runt henne. Överallt.
ska vi hoppa lite fram i tid. För den onde damen fick självklart tak i Tony och Andy till slut. Hon tog dem i sakta film, slow motion, genom hjälp av grindkraften. Nej! Då kan det bara sitta där. Nu ska jag ta över hela kulturskolan och göra dem till en fabrik. Och eleverna ska styra maskiner och kanske till och med ska steka någon elever. Du släpper aldrig undan med detta. Och dere kan aldrig stoppa mig. Hjälp! Hjälp! Hallå? Hjälp! Hjälp oss! Hjälp oss! Vi är stängt inne! Nå, rektor, ska du ta och kalla in hela skolan till ett möte. Alle elever møter i storsalen nå, med en gang. Si rar. Alt går etter planen min. All